grisarna. Det här lär vara det sexigaste Finland kan bjuda på. Linda Lampenius. Är hon inte sexy, va? Bra! Visst är hon sexy. Är hon inte bra, va? Linda bra, va? Linda bra, va? Vi tänkte vi skulle sjunga en sång för er här ikväll. Sången om Linda, eller drömmen om Linda. Då drömmer vi oss bort till Linda. Varsågoda. Do I?